Riktig rysare till slut om mot Helsingborg. Kan du berätta om matchen? Ja, vi förlorade med 5-3. Det är en dålig match av oss helt enkelt. Men om man bortser från det, vad säger vi om publikfesten som blev? Ja, jo, men det är jättehärligt. Alltså, det här har man ju saknat. Ja, som sagt, för mig var det ännu länge sedan, så att, jag är jätteglad för det. Men hur var känslan när du satte målet där? Ja, fantastiskt, såklart. Det var jättekul. Ja, vad ska man säga? Nu förlorar vi, nu känns den dålig. Alltså, bara för att man har förlorat. Hade vi vunnit hade det varit mycket bättre, såklart. Finns det något man kan ta med sig från matchen? Ja, Emil. Han räddade 2 straffar, han är bra. Vi andra måste höja oss rejält. Men för egen del, kändes det som du var överallt på banan? Ja, jag har fått spela lite mer och mer nu och det känns bra. Så att, då kommer man in i lättare, så får man lite lägen. Även jag skulle ha satt några till, så att, ja. Revansch då uppe i Umeå kanske? Det blir det verkligen. Snyggt, tack så mycket. Tack.